Sankta Katarina kyrka byggdes i mitten av 1200-talet och anses genom sin gotiska interiör vara den vackraste av Visbys ruiner. Kyrkan är helgad åt den heliga Katarina av Alexandria som var en egyptisk jungfru och som led martyrdöden i början av 300-talet. Kyrkan tillhörde Sveriges första franciskanerkloster och klosterbröderna, gråmunkarna, skaffade fram pengar till bygget av kyrkan genom tiggeri. I konsthistorien spelar Katarina-legenden en stor roll och hennes helgonattribut är svärdet och hjulet. Enligt legenden dömdes hon till döden på spikhjulet, men hon krossade hjulet och blev istället halshuggen. Därefter förde änglarna henne till Egyptens högsta berg, Katarinaberget, på Sinai-halvön.